Ja, ibland känns det ju hopplöst, som att man aldrig ska få en sexa när man spelar spel. Men sen till slut så brukar man ju få en sexa. Och ibland kanske man får flera sexor i rad. Där kom den sexa. Och hur kan man då räkna ut hur stor chansen är att få en sexa? Jo, då använder man den här formen. I det här fallet blir det ganska enkelt. Och då är sannolikheten att det här ska hända i antalet gynnsamma fall, kallar man det för, delat med antalet möjliga fall. Ibland kallar man det för utfall också, men jag valde att skriva bara fall här. Gynnsamt fall, det är i det här fallet, det är något som är bra, alltså en sexa om det är något spel där man vill ha sexa. Och antalet möjliga fall, det är alla olika möjligheter som finns. Och på en tärning, en vanlig sån här tärning, så finns det ju sex olika möjligheter. Eftersom den har sex olika sidor. Men det är bara en som är gynnsam för att vi vill ha en sexa. Och då är alltså en delat på sex. Ett delat på sex. Och vill vi ha det i decimalform eller procentform, så kan vi ju bara slå ut ett delat på sex. Om vi inte kan det i huvudet. Och det är alltså ungefär 0,167 om vi avrundar lite, eller om vi vill 16,7%. Det är alltså chansen att få en sexa.